Kristina Rudolfsson, jag har arbetat med digitalisering i minst 20 år. Faktiskt, många har kört det här begreppet och säger att det är framtiden. Men vi har varit på väg, och när jag lyssnade nu på allt det som har gjorts tidigare så känner jag så här, men oj oj oj, vad lång tid allting tar. Jag ska starta i det här med, just samverkan är så viktig. Vi små kommuner, jag kommer ifrån en liten västsvensk kommun som heter Essunga. Några har säkert hört talas om oss därför att vi var bästa skolan för några år sedan. Synvändan, kanske någon känner igen. Hur många har hört det? Vifta? Bra, några stycken. Men vi är väldigt, väldigt små, och det här med utvecklingen, då måste vi vara tillsammans med andra. Och jag startade det här med IT-pedagogiska arbetet hos oss när det var ITIS. Hur många var med på den tiden och kände igen ITIS? Ja, och då trodde jag att det här skulle gå mycket, mycket fortare. Jag satt 99 och gick en IT-utbildning. Satt i ett kanadensiskt system som heter WebCity. Fantastiskt, gick att göra allting, gick att göra, eller besvara prov, göra inlämningsuppgifter. Vi hade kontakt med vår lärare som då satt i, jag satt i Lidköping och lärarna satt i Stockholm. Det var på C3L, Centrum för livslångt lärande och så vidare. Och då känner man så här att oj oj oj, vad tid det har tagit. Men ITIS var ändå starten för mycket som hände i skolorna. Och det var fantastiskt bra för oss som var små. Vi fick resurser som vi aldrig hade kunnat få annars. Sen kom ju PIM. Hur många var med på PIM? Det var ytterligare ett gäng, och kanske samma också. Och samma sak där. Resurser som ordnades nationellt, vissa former. Multimediabyrån la ut enormt fina resurser och material som nu är borta. Jag vet inte om någon hos oss laddade ner det, men det var fantastiskt bra. Och utan det här material som kommer nationellt ifrån och i samverkan så skulle vi inte klara oss, vi som är mindre. Man blir väldigt imponerad av Botkyrka och Lidingö och vi hör Sundsvall och alla de här. Men vi skulle inte klara oss om vi inte går ihop. Och nu ska jag äntligen komma till det som är Jöliska IT. Vi finns här. Under IT-tiden så samarbetade vi i västerkanten här. Ni ser Strömstad, Tanum, Lysekil, Orust, Trollhättan, Vänersborg och den delen. Hur många var med där? Är någon som är därifrån? Var med i gänget? Ingen? Nej. Skaraborgarna. Nästa gäng lite längre till höger här runt Skara, Skövde, Falköping och så vidare. Och nu är vi fem stycken som har en gemensam IT-avdelning. Vi klarade oss inte. Redan 2005 så fixade Lidköping, Skara och Götene att man slog ihop sin IT-avdelning och la dem i Lidköping. Och sen anslöt vi 2010 och så kom Grästorp till i år. Det gör att vi har en gemensam infrastruktur. Det är ett kommunalförbund. Vi har gemensam IT-drift. Och det gör att vi kan ordna gemensamma upphandlingar. Jöliska som kommunalförbund står för några av de här. Till exempel Procapita inom vård och omsorgen med gemensamma avtalet och TACE och sådana här, ni känner igen det. Vi har ganska likartade verksamhetssystem idag. Vi har IT-tjänster som vi köper och avropar på. Och en IT-infrastruktur som är likartad. Så vi hade alltså de här grundförutsättningarna för att kunna gå med i Skolfederationen. Det som är det allra bästa som inte jag trodde kanske då när vi la ner vår IT-avdelning 2010, det var att vi skulle få ett fantastiskt nätverk av utvecklingsgrupper. Så nu har vi kör ihop i fem kommuner, och den första grunden till det här är vård- och omsorgsgruppen som har bildat, vi kallar oss för SIVOS. Och det här smittar av sig, så nu har vi en skolgrupp också. Ni ska strax få se oss på bild. Och vi är på väg mot en gemensam digitalisering. Vi kommer att träffas imorgon i Lidköping. Lars-Gunnar Rask där som är IT-strateg i Lidköping, han har samlat ett gäng. Och vi kommer att dra ihop och titta på bland annat Ale kommuns utveckling kring e-tjänster och digitalisering för medborgarna. Där skolan ju förstås är en viktig del. Och här är skolgruppen nu.
Vi träffades i Skara bara för någon vecka sedan och då sa jag att vi måste ha ett foto på oss. Så här är vi från 5 kommuner. Det är blandat lite tekniker och IT-utvecklare, någon IT-pedagog. Och vi står på Stureplan. Det är ett, vad ska vi säga, sånt här utvecklingscentrum. Det är fritidsgård. Det är övervåningen där. Där har man en teknikverkstad. Man jobbar med robotar, programmering. Det har vi hört. Och sen har man musikskolan i samma hus. Jättespännande studiebesök vi gjorde där. Och då tog vi också det här fotot på oss. Det här hittade jag på webben. Det är från Sundsvall. Digitaliseringen är som att skolan följer med en hem, fast inte på något jobbigt sätt. Det är citat från elever. Och det är väl det som är det här med att man ska kunna ha skolan överallt. Både hemma och i skolan kunna göra sina läxor, att man har en plats för det som man gör. Kanske inte behöver vara en plats, det kan vara många platser, men jag tror ibland att vi kanske spretar iväg lite för mycket. Jag tror att det finns pedagoger som har det jobbigt med att det spretar iväg för mycket. Och att man behöver ha en plats där man ändå startar och når ut sen i de övriga platser på webben. Jag tyckte det här, det var precis, det var jättefint. Det är alltså datorn i utbildningens senaste numret. Sådana här bilder finns med och det finns med på nätet också. Men citat är det från en elev i Sundsvall. Tillit, det är väl det vi har i skolan väldigt mycket. Lärare, elever, skolledning och så vidare. Och den här framtidsvisionen av en, som nu är möjlig, en enda inloggning till alla tjänster. Fantastiskt positivt. Elever och personal kan då fokusera på det här och göra det man ska i klassrummet. För alla pedagoger kan inte leta, hitta vilken bloggportal ska jag ligga på nu? Var ska jag vara? Vad ska jag göra? Och en del får ont i magen. Och det kan ju vara en del av det här att det har tagit 20 år också. Det är 20 år sedan som ITIS var nästan. Det här visade Agneta nyss. Det är med gemensam standard och infrastruktur. Att man når sina, de här tjänsterna man har från tjänstleverantörerna genom en inloggning till olika bitar av skolan. Så här hade vi det för Jöliska kommunerna. Det är rätt många elever, 13 000. Vi är 7 elevsystem, olika. Man kunde inte ena sig, inte ens i en av de större kommunerna. Då har man minst 2, kanske 3 olika. Vi är 5 kommuner då. Men vi har en metakatalog, ett AD, där alla eleverna finns. Och då är ju grunden lagd. Och då tänkte vi att ja, men vi ska gå med i Skolfederation. Vi gör det tillsammans förstås. Och då blev det ett samarbete. Så vi gör olika bitar och vi startade för ett år sedan. Vi är inte framme än för tekniken har strulat. Och det är lite jobbigt med teknik och det är jobbigt att förstå IT-avdelningen och teknikerna ska hänga med. Och det har tagit stopp på en punkt där jag ska förklara och berätta sen. Men vi var ju tvungna att börja någonstans och då fick vi reda på, vi kontaktade ju Skolfederationen här. Och då fick vi reda på att vi måste bli medlemmar först, för annars så kommer vi inte vidare och får lära oss mer saker. Och vi kan inte få utbildning heller. Så då var det tvunget att fylla i de här blanketterna och det var ett meck. Ni som har gjort det, vilka är det? Vifta? Ja, ni vet att det var lite mycket papper. Men de måste finnas, så är det alltid, avtalsdokument. Men vi lyckades, vi samarbetade och det gick fint. Sen kunde vi då boka den här utbildningsdagen med Agneta och Robert som faktiskt servade oss och kom till Lidköping. Så att vi alla kunde samlas där och vi hade också med skolsekreterarna vid det här tillfället. Och det blev en bra dag, alla fick möjlighet, tekniker var med och vi i hela den här skolgruppen och så skolsekreterarna. Och då fick vi mer kött på benen och förstod vad det är vi måste göra för någonting. Sen har vi gjort en omvärldsbevakning. Vi har tittat på Sundsvalls dokument, Helsingborgs dokument. Vi har varit och lyssnat på våra kamrater i Alingsås som kommer att prata 14:00 idag. Och då får man ytterligare kunskap och vet vad man står inför och vad man måste göra. Så blev det en införandeplan
Och vår plan var att det här skulle vara klart till höstterminstarten i augusti. Vi skulle gjort våra tester och vi skulle ha labbat och vi skulle ha slagit på tjänster. Det sket sig. Helt enkelt. Det har varit lite krångel med tekniken. Och det har också att göra med ordning och reda i elevsystemen som måste till. Det måste man tänka på att det här med föra över klasser inför höstterminen, att rensa gamla elever, ligger de rätt i grupper. Några nickar och känner igen det här. Det är inte helt enkelt och de måste samarbeta med skolkontoren och med administrationen och allt det här. Och det tar tid att prata ihop sig om möten. Val och attribut. Det här som systemet måste hämta upp för att sen man ska kunna ansluta sig. Det är också viktigt att ha koll på, har vi möjlighet att hämta de här attributen som vi då behöver? Och ett av de attributen som var jätteviktiga för oss saknades. Och då det är det vi väntar på nu, att vi ska få en agent som kan jobba mot vårt pro capita, eller våra olika pro capita, och hämta ut det här attributet till de andra för att kunna köra. Det sitter vi och väntar på. Det är en tekniker som var pappaledig. Kan ni tänka er? En tekniker i hela Sverige väntar vi på så att vi kan få ordning på detta. Nu har vi satt vd:n på Jöleska IT för att ringa till konsultbolaget och trycka på. Vad händer? För det kostar ju faktiskt oss 560 000 nästa år att vara med i skolfederation. Och då kanske vi ska låta det konsultbolaget betala den pengen. Eller vad säger ni? Ja, jag håller med. Placering och publicering av länkarna är ju viktig och här är lite mäckigt för vi har ju olika elevsystem och olika skolportaler, olika lärplattformar. Vi kan inte göra det som Alingsås som har det på ett ställe, så då får vi tänka till lite grann här, men ändå så att vi kan få till det. Och de tjänsterna som vi ska börja med, det är inte alla som vi har, utan vi tänkte att vi skulle ta de här som vi där vi har alla likadant, och det är nu.se inläsningstjänst. Och tillgång till det som heter digital pedagogik. Och inom Västra Götaland så har vi, och inom Västkom så har vi Mediapoolen, AV-resurserna för oss. Och det är deras digital pedagogik som avses här, om ni undrar vad det är för någonting. Men vi är inte, som sagt, vi är inte i mål och det har gått ett år. Men jag hoppas så starkt att det här kanske går till vårterminen, att vi kan labba och testa och vi kan kanske skaffa fler tjänster. För vi använder ju väldigt, väldigt många mer lärresurser där ute som är från väldigt många fler tjänsteleverantörer. Det här är jag. Och där har ni mina uppgifter. Och så hoppas jag att det kommer att gå lite fortare framöver. Jag har full respekt för att tekniken, det är så mycket som ska göras och det ska vara säkerhet och personuppgiftslagen och dataskyddsförordning och det allt där som man pratade om med molntjänsterna igår. Det ska vara tryggt och så. Men det är ändå så att jag har en känsla av att vi måste stötta er alla som är pedagoger här. Stötta rektorer som inte har tid. Ledningen och styrningen måste fungera. Det är så många bitar och det är väl det som gör att det också tar lite tid. Men nu kör vi framåt. Vi kör så ryker. Och tips, gå med i skolfederation så får ni det mycket enklare framöver. Tack för mig.